Senare mina vänner och välkommen tillbaka till en till video här på kanalen Mustache. Det är jag som är Danne och idag ska vi kolla på Mega Man Maker och version 1.6 som relativt nyligen kom ut. Jag såg den för någon vecka sedan och så kände jag wow, det här vill jag komma tillbaka till. Jag är väldigt, väldigt taggad för när jag körde det sist så var det ganska broken. Och jag har, och nu kan man säga att man kan söka på levels, man kan köra Wily Challenge, jag vet inte vad det innebär. Och så, så tänkte vi kör det, vi kollar på Wily Challenge. Short? Normal? Får man bara köra till random level? Det är lite grann som i Expert Challenge. Ah, som i Mario Maker. Och kanske bara väl ut några random banor nu. Det kan vara en grej. Nado Fight Wombat. Okej. Okay. Det kan vara en grej. I så fall är det en jätterolig grej. Jätterolig idé i så fall. Oh, vi är Proto Man. What? Bruh! Han har bara den kraften, okej. Okay. Au. Bra! Okej. Okay. Så jag har bara den attacken. Okej. Okay. Nice. Rättvist. Bra. Bra, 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 bra. Åh! Oh. Det här är tur faktiskt, jag tror inte jag annars. Yeah boy! Di-di-di-di! Ja, hör du? Be-be-be! Oh, okej, okay, det är det krokodiler det där. Inte hålen där. Nej, det gick ju tvärbra ju. Grabben! Grabben va? Easy peasy. Vad kul att det var den kraften vi fick, den tornadokraften. Men det här måste också vara, det här är bara en rando som gjort den här banan. Det är fantastiskt. Någon rando? Det är kul, det är som en grej. Jag gillar det, jag gillar expert challenge som har slängs in i sina grejer. Nu är jag i och för sig inte expert, för jag är inte expert på... Jag är definitivt inte expert på Mega Man. Jag är inte lika bra på Mega Man som jag är på Mario, kan jag ju säga. Men det är kul, det är roligt, jag gillar verkligen Mega. Jag gillar idén om Mega Man, jag tycker det är fantastiskt. Oh! Kan jag gå in i... Oh, här har vi en massa andra grejer ju. Ja, men nu kan jag byta, okej. Okay, vad är den här? Oh! Popman. Oh! Wee! Oh, okej. Okay. Det måste jag ha. Åh. Oh. Åh. Oh, just det. All right, gick bra. Okej, okay, det här är verkligen något som en rattle gjort. Det är bra. Känns inte så det svåraste i för sig, men det är okej. Okay. Åh oh, nej. Ugh. All right. Checkpoint du. Aha, igen. De gillar den där. Hejo! Checkpoint. Det är aldrig checkpoints i originalspelet kan jag säga direkt. Det är inte deras grej. De gillar inte checkpoints. Jag tycker att det är okej att man bara tvärdör och så är det man kör. Jag tycker det är cool. Okej. Okay. Det var verkligen så här. Bara istället och bara okej, okay, sure. En till checkpoint. Ah. Oh, nej. Bruh. Bruh, I don't care. Bort på dig. Oh, kan det vara att man ska förstöra dem med den här? Det ska man. Yes. Yes. Oh, dö inte nu. Ugh. Det ska vara verkligen en miljon checkpoints här emot. Kan man... What? Okej. Okay. Ska vi upp här kanske? Nope. What? What? Nej, jag vet inte hur man... Men har den där sklidiga? Det går inte. Ha! What? Kanske sådär grejer man måste veta vad man ska göra. I vanlig ordning, det är klart man ska göra det, men... Weird. I don't get it, man. Den och så bara odödlig, kanske. Det var jag inte. Nej, jag kan inte lista ut vad man ska göra. Så kan vi skippa den här? Ja, skip. Skip! Skip! Jag har ingen aning om man löser det där. Jag kan vara någon glitch, kan vara något sånt där. För det är ju så mycket sånt som man listar ut i det här också när man gör banor, så... Ingen aning. All right, vi kan hoppa till mig över den banan helt och hållet. Whatever.
Yeah, boy! Och Protoman. Yeah, ow. Ow, ow, ow. Yeah. Vad har kraft nu då? Ooh. Okej, okay, vi har fler krafter. Coolt, yo. Ow! Oh! Jag tänkte säga vilken tur jag hade inte ramlat ner där. Då ramlade jag ner själv. Pinsamt, men sant. Sen tycker jag att jag kommer förmodligen stretcha ut den här bilden sen. För jag vet att det är väldigt litet fönster jag spelar i. Så det blir ju bra. Folk vet att det är, i originalet är det egentligen fyrkantigt. Mycket mer fyrkantigt, men det blir det östaste. Du grabben. Wow! Iskatten! Åh, den tålde inte den där. Oh! Oh, extra liv, nice. Oh, fan, fullt liv av dem också. Det är sjukt. Nej, bra. Oh! Jag har charge på den till och med. Alltså, katterna! Jag säger det. Old school. Bra! Di-di-di-di-di. Åh nej! Hur kommer jag in till dig då? Om jag vill lägga dig då? Okej. Ja. Hej, hej. Åh, det tyckte inte om den här. Kan du inte gå in på mig, du snäll? Au! Au, au! Bra! Jag lättar utrymmet. Ah, det är bra. Du har inte rätt kraft direkt. Nice! Di-di-di-di-di! Nice. Chef. Alltså, Proto Man. Så kul man lite man kan köra som honom. Di-di-di-di-di-di-di. Vi kör igenom den här världen. Tycker jag är väldigt kul att det var en sån här grej. Så det blir en Dr. Wily. Det brukar vara typ 5 stycken. Och sen så blir det mot några andra bossar så här. Det här är från Jake Soul. Jake Soul. Det var ju jättekul att det var ju riktigt nice. Okej. Okay. Di-di-di-di. Oh. Hör du det? Bra. Ska vi ha kraften nu då? 3 krafter. Så bumbrangen. Haha! Wee! Så den där. Tagga den. Tagga ner. Okej, okay, sorry. Bonk. Bonk. Oh. Åh, nej! Åh. Det måste jag ju försöka. Åh. Ah! Okej, det försvinner. Wow. All right. Och nu. Wow. Bra. Och spåna dem där också. Okej, vänta. Bonk. Och nu. Åh, sweet banana pie. Inte illa. Åh. Bra. Känner säker. Åh. Hör du? Nej. Åh. Dåligt hoppat. Di-di-di. Åh, nej. Du kan inte döda mig här, snäll. Har jag någon hopp? Det har jag inte. Har jag någon hopp? Nej. Jag tror inte jag har någon hopp. Jag är hopplös. Ska gå sidan eller... Ja, tur att jag överlevde. Jag trodde faktiskt att jag... Det där kommer jag inte klara av, så gjorde jag inte. Ja, whatever. Ah! Säkert avstånd. Jag är inte ens rädd. Jag är inte så lite rädd. Nu är det boss time. Då tar vi in taggarna. Nu taggar vi ner. Nu kör vi. Di-di-di. Det var inte hans boss. What? Bruh! Nu blir jag ju känna mig lurad. Åh, nej! Inte fan av det där. Nej. De här taggarna instadör man ju. Det är inte tycker om. Bra. Åh, nej. Åh, okej. Schysst. Åh, nej. Ah! Right, kör. Vi kör. Vinnaren. Eller försvinner. Nej! Varför? Okej. Det gick bra. Jag trodde det verkligen skulle äga den. Jag var helt säker, men nu blir jag ägd. Nu är ni. Oj. Hör du det? Okej, nu. Men, yes! Slide! Di-di-di. Nej, jag känner inte jag vilket spel det är från. Hej! Du, nej. Hej då! Di-di-di. Om man inte behöver det där så ska man inte det där. Nej. Right, nu måste du ha boss. Boss time. Checkpoint. Men riktigt skönt rörelse med det känner jag. Det är nice. Bombman! Du bryr dig inte om det där alls. Det är.
här då? Den tittar du inte om. Bra. Bra. Whoop, whoop. Yes. Woo. Smidigt. Bildidi. I like it. Yeah. Så snyggt. Det är bra. Det är bra. Det är bra sprites, som man säger. Det är bra, bra gubbar i det här spelet. Det ser coola ut. Brom, brom. The Right Cross. Wheelman MMRM. All right. Det går bra hittills faktiskt. Hyfsat. Jaha, jag får välja. Vi kör som den här. Han är aldrig kört som nästan. Så vi kör som han. Yeah. Oh. Han har... boost. Wow! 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 Okej. Okay. Det var väldigt OP. Väldigt OP. Kan vi bara gå upp? Byta. Ah! Okej. Okay. Det var väldigt, väldigt OP. Det här vill jag spara sen egentligen. Typ här. Men jag dör här det första jag gör. Okej. Okay. Hopp, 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 hopp. Oh. Boosten där. Det blir väl definitivt boosten där. Jesus vad han... Okej, okay. Nej. Ingen sånt där. Ingen feg liv. Åh, oh, döda mig inte snälla. Nej. Åh, oh, bra. Okej. Okay. Nej, du nu. Du, jag ser dig minsann. Okej. Det kommer upp till. Nej! Jag slidade av misstag. Tusans elände. Men det kanske är specialkraften i och för sig, så kan vi köra med den. Åh, vet lite kvar den. Du. Nej. Jag vill ju verkligen ha den. Ah, ja. Ja, då får vi se om jag klarar av den här. Åh! Han har dubbelhopp! Det hade jag ingen aning om. Jag upptäckte nu på random bara. Bra! All right. Då blir det lite lättare helt enkelt. Boing! Boing! Okej, okay. Boing! Men väldigt ovant måste jag säga. Okej. Okay. Oh. Oh my god. Oh Jesus. Boing. Wow, vad bra han är då. Skämta inte. Oh. Han kan göra det hela tiden. Wow. Nej. Ow. Right. Hopp. Ow, okej. Okay. Bra. Okej, okay, det är bra. Fokus Anne. Det är lugnt, kör vi. Okej, bra. Nej! Det var samma ställe också. Ah, så fruktansvärt. Spring förbi. Oh my god, nej. Okej, jag tycker inte om den där spawnzonen de här har på. Stick ifrån den bara. Okej. Tack för checkpoint i alla fall. Åh, oh, så bra att han kan skjuta snett. Det är helt sjukt ändå. Nej! Oh! Okej, okay. Wow. Åh, olika håll här. Det var inte jätteschysst. Han kan skjuta åt sidan också. Det var väldigt... alltså, han är bra. Okej. Hopp. Och hopp. Yeah! Awesome. Nej, okej. Okay. Grabben. Hör du grabben? Är du vapnet där borta? Grabben. Chilla. Ja, så bra. Alltså det här dubbelhoppet, det var helt majestätiskt bra. Au. Okej. Okay. Okej, man inte den visst ta på, men okej, okay, det blir bra. Nej. Ja, oh, okej. Okay. Sure. Det blir den här då. Det blir bra. Okej. Okay. Oh my god. Det här var svårt. Nej! Oh! Jag var helt beredd på det. Jag skulle klara det där. Jag var helt inte det. Det kommer gå bra. Nope. Wow. Schysst ställe att starta på.
schysst. Nej, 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 grabben. Nu chillar vi här. Oh, all right. Det var inte snälla, alltså. Jesus. Så mycket jobb. Det är okej. Okej. Oh. Hör du, grabben? Okej. Rop, rop, rop. Oh, oh, oh. Så. Huh. Oh. Åh, nej. Åh, okej. Yes! Åh, så bra. Åh, heal. Healu, healu, healu. Jag hade så gärna velat ha lite mer lite energi till min superpower. Jag tycker att jag fick det i checkpoint i för sig. Det tänkte jag inte ens på. Åh. Okej. Okay. Grabben. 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 Ah, ja, så. Oh. Ah! Nu håller jag väldigt mycket till det dubbelhoppet. Jag tror jag ska klara allting med den. Yeah. Okej, okej. Byter därifrån. Nej, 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 nej. Grabben, grabben. Hela lite grann. All right. Okej, okay, tillbaka igen. Gör din grej. Hopp. Hopp. Ah! Okej. Okay. Bra, bra damage boost där. Okej, okay. Och hopp. Ja, ah, dö inte nu. För tusan. Oh my god, nej, bort. Oh my god. Oh, okej. Okay. Den vill jag ha. Tack. Det är bra ut. Jag vill bara stå och spraya med det där. Det är supervapen verkligen. Han bara sprayar som en galning. Är det? Oh. Oh, oh, oh. Jag är väldigt stressad av det här. Åh, oh, jag vill dö igen. Aha! Superpower! Superpower! Åh, oh, yes! Checkpoint, tack! Okej, okay, då tar vi... Sure, det där använder vi. Och det är du! Hör du? Ja, okej, okay, det var inte så bra. Men det här var bättre. Aha! Grabben, målsökande, vad tycker du om det då? Grabben! So nice! Åh, så klart det vibrerar i mitten. Oh my god. Oh my god. Så chef. Mm. Yeah, nice. Du ser. Jag vet inte hur många badare är i man kör Wild Stage. Ah, nu! Wild Stage. Wild World. Kom at me, bruh. Vad har vi krafter? Bara vanliga, all right. Så hade vi... Vi har många energy tanks i och för sig. Det är bra. Alltså de här gamla låtarna, de är så bra. Gud, jag kommer ihåg dem. Så djupt i mig alltså. Jag ser inte upp här, vi ser ner. Oh, snap. Ursäkta. Ursäkta, kissen. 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 Kissen katten. Stopp. Okej. Okay. Ow. All right, vi kan i alla fall chargea, det är bra. Kompis. Au. På riktigt. Bro. Okej. Okay. Okej. Okay. Hörru. Det är mycket timing i de här alla gubbarna hela tiden. Ja, det. Nej. Nej. Oh my god. Okay. Så. Jag tror jag faktiskt ska använda er tank. Den. Åh. Åh, vad skönt. Bra. Good leap. Vi känner vi. Spåna en tagg framför mig. Det var rättvist, det var schysst. Kompis, kompis, så här gör man inte banor. Kan du göra en insta-death tagg efter en checkpoint? Det blir ju ledsen i hjärtat när du ser sådär. Hopp, jag lopp. Jag lopp. Gå in här, det är lugnt. Hopp. Au. Okej. Okej. Åh. Åh, jag är någorlunda stressad med de där taggarna. Ugh, right. Åh, åh. Okej, hej, hej. Åh. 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 Åh, gudars skymning, okej. Okay. Jag skjuter inte upp mig så mycket, jag tänker inte om det. I don't like it. Håll bara på taggarna bara. Ah. Yeah, det gick ganska bra faktiskt. Wow, jag var lite
Jag blev bara skitnervös och taggade där. Ja, tur att det gick bra. Yeah! Det blir en sån här secret stage också. Det brukar alltid vara det som extra grejer det här också. Eller klarar man nu? Vi klarar det! Yay! Yeah, skippa på den bana! Awesome! Wee! Nej, alltså... Okej. Okay. Hey! Alright. Åh, man sa minus där. Var det den som jag skippade kanske? Jag tror det. Kanske. Hey, det var kul! Alright, så det finns... jag tog en medium. Det var inte... Okej, okay, jag trodde... Ja, vi tog ju... Wireless challenge och så short medium. Alltså, det är ingen svårighetsgrad. Det var bara att det var medium lång. Det var ändå bra. Jag gillar det. Superkul att köra det här. Jag har sett att folk jag har skrivit in några banor till mig. De vill testa. I form av gamla videos och sådär. Och jag kollade på de banorna, men det var helt omöjligt att hitta just det de sa. Så jag måste också ha deras användarnamn. Skriv in de banor som har skrivit användarnamn också. För att det finns hur mycket som helst på alla namn och allting. Och även om man är fyndig med namnen så. Men skriv gärna banor här nere. Ska vi pröva. Jag gör gärna fler videos på det här. Så får vi se om det är någon som vill kika på det i alla fall. Men jag tycker att det är kul. Tack för att du tittade till nästa gång. Det är jag som Danno.